5, 4, 3, 2, 1. Start höger 3 plus till vänster 4 minus. Höger 4 plus över krön 30. Vänster 4 plus 50. Höger 5 minus till vänster 4 minus över krön halvlång nipe 3 plus. Till höger 2 plus 30. Höger 2 plus. Vänster 2 plus över krön 30. Höger 2 niper. Vänster 5 minus 40. Över krön kort höger 5 plus 80. Höger 4 plus. Sten inne till vänster 4 plus 80. I krön lång vänster 4 niper 3. Vänster 4 niper 3. Till höger 4 plus över krön. Till höger 2 som öppnar niper. Höger 4 plus över krön öppnar. Höger 2 öppnar niper. Kort vänster 3 till vänster 2 sten inne. Sten inne över krön. 40. Höger 5 plus över krön till vänster 5 plus. Höger 4 plus 80. Vänster 6 över krön 120. Oj Marcus. Vänster 5 50. Kort höger 5 över krön 60. Höger 5 minus till vänster 6 200. Vänster 6 är 200. Kort höger 2 minus i dig själv. Omgående kort vänster 2. Oh. 150. Höger 4 minus 50. Över krön i höger 3 plus 50. Sen vänster 4 minus över krön. Sen vänster 4 minus över krön 100. Vänster 3. Till kort höger 2 plus sten in här. Vänster 3 till kort höger 2. Oh, det är halkigt. Vänster 2 öppnar halvlång. Kings 100. Vänster 4 in. Öppen höger 1. Vänster 4 upp in. Öppen höger 1. Sen vänster 2 minus till höger 4 minus. Halvlång. 80. Kort vänster 6 i kort höger 4 över krön. Till vänster 3 plus, sten ytter, omgående. Omgående höger 3 plus. 40, vänster 600. Höger 5 över krön 120. Vänster 6 över krön i höger 6, 50. Vänster 6 över krön 100. Vänster 4 plus sen. Vänster 4 plus. Här kommer vänster 4. 50. Ja, det är det. Vänster 4. 100 och jag tappar bort mig. Höger 5 minus. Höger 5 minus speed. 400. Nu är vänster 5. Höger 1. Bort på 0. Vänster plus. 100. Höger 5 minus 80. Höger 500. Vänster 4 plus 150. Och vänster 4 plus. Till vänster 3 minus 30. Sen höger 3 minus 80. Det är trång tvärhåll vänster. Trång tvärhåll vänster. Öppnar och nyper. Höger 2 minus runt lada. Jävlar. Vänster 2 kort höger 3. 80. Vänster 4 över krön. Pass på till höger 2. Nyper 1. Nyper 1. Vänster 3 plus. Öppnar nyper något. Kort vänster 2 bakom lada till öppen höger 1. Trångt. Höger 1 här. Trångt sen öppen vänster 1. Ja. Höger 1 sten inne 300. Höger 5 minus, halvlång till mål. Jag gissar att det är vatten där. Höger 6 till sen, öppen vänster 1. Höger 5 minus här. Det är bra, det är bra.